skriva på oss. Går det bra? Nej, det går för sakta. Går det för sakta? Du gasar hårdare då, vet du. Vi får göra det nu, får vi se. Men nu är det mer uppkört så att... Ja, det var halkigt där det är gissen. Ja, det var lite halkigt första gången. Ja. Alltså, 13, kanske 30 har varit lagom med startnummer. För då blir det liksom ja. Väldeslipat ja. Och... Lycka till här på... 33 då. Mm. Får du sköta handbromsen? Nej, det får du göra. Men jag... Tiden där. Jag kan kolla på.